När elnätet nu förändras, eller elnätet förändras inte, utan snarare vi förändras. Vi vill ha elbilar, vi vill ha mer och mer elektrifiering i produkter, vi använder mer och mer el. Så kommer elnäten att behöva mer stöd för att klara av det här. Annars så måste vi gräva ner kabel som är jättedyr. Så när alla system kan samarbeta, då kan vi lösa framtidens el. Utvecklingen vi nu genomför. Vi bygger ett väderrobust nät, vi utvecklar våra produkter gentemot mot kundkollektivet, vi närmar oss kunderna med andra lösningar, det vill säga hur vi laddar bilen, hur vi gör solenergi på taket, hur vi styr värmepumpar, hur vi får komfort hemma hos kunden. Det gör att vi redan nu anpassar oss emot morgondagens marknad som vi ser kommer ganska snart. Vi brukar prata om att vi nästa år fyller vi 100 år, 2018 år fyller företaget 100 år. Vad ska vi göra för att ha ett bra företag i 100 år till? Vi står inför en ganska stor omställning av energin i Sverige där vi ska gå över på förnybart, och då kan vi inte förbruka energi på samma sätt. Och kombinationen av det här kan bli en ganska bra kombination där konsumenten både får nytta och kan bidra till ett bättre samhälle. Och hur påverkar det här mig som villaägare liksom? Som villaägare så innebär det en ökad bekvämlighet. Både komfortmässigt, bättre inomhusklimat, men du får ju också kontroll på fickan. Det är en trygghetsfråga. Du kan se att huset mår bra eller att du behöver göra någonting. Att det inte blir så bra temperatur. Och att någon annan tittar på det. Vad är det som installeras i min villa om jag är med i det här projektet? Det som installeras, det är en liten styrutrustning som kopplas till värmepumpen eller elpannan. Den styrutrustningen gör att vi kan bättre kontrollera lite hur värmepumpen kör. Man kan likna det lite med eco-driving, ungefär som man kör en bil. Vi kör lite jämnare och mjukare och resultatet blir bättre komfort, men vi sparar energi. Men framförallt nu, vi kan använda det här för att matcha konsumtionen i värmepumpen mot vad det finns för produktion av förnybar energi, utan att man som konsument behöver engagera sig. De flesta av våra kunder, de märker av det genom att de får ett jämnare inomhusklimat. Alltså det blir en stabilare temperatur, vilket skapar en bättre inomhusmiljö. Så är det någonting jag behöver skruva på som villaägare? När du har satt in systemet och satt in din temperatur, så ska du inte behöva göra någonting mer.